Yes, då ska vi då spela en låt som jag skrev klockan 3 på natten. Det tog cirka 5 minuter, så att jag hoppas jag överkänner vad det kallas. Yes. Vi kallar oss då för sista minuten bandet, så att vår basist stack just iväg på ett prov. Så är någon som vill spela bas? Nej, det behövs inte. Vi kör igång med det, tycker jag, och jag vill ha största möjliga tystnad, alltså det är väldigt seriöst för oss. Yeah.